världskriget. Och jag kan inte... Ja, välkomna allesammans hit till Gustav Adolfs torg och Sosse-TV. Idag är det demonstration här på Gustav Adolfs torg där man ska demonstrera mot Carl Bildts politik. Den 27 december, för snart 3 veckor sedan, samtidigt som julfirandet här hemma i Sverige och samtidigt som Carl Bildt ansåg sig själv vara i behov av en utlandssemester, fastställdes domen mot journalisterna Johan Persson och Martin Schibbye till 11 års fängelse. Sedan i juli förra året har de båda suttit fängslade i Etiopien och dagarna innan jul dömdes de slutligen till terroristbrott i en absurd och rättsvidrig rättegång. Johan och Martin befann sig i Ogaden-provinsen för att undersöka det svenska oljebolaget Lundin Oils verksamhet och inblandning i de fördrivningar och folkmord som skett i området. Två modiga journalister som utövar sitt yrke i ett riskfullt men också politiskt känsligt område. Den etiopiska regimen är en nära allierad med USA och i området har flera europeiska oljebolag verkat de senaste åren, vars verksamhet gynnats av fördrivningen och folkmorden. Ett av bolagen som haft verksamhet i området är svenska Lundin Oil, där Carl Bildt tidigare suttit i styrelsen. Lundin Oils verksamhet i området köptes senare upp av bolaget Africa Oil, som även det har familjen Lundin som största enskilda ägare. Så står svenska kapitalister och vår arrogante utrikesminister fortfarande med fingrarna i den sketna kakburken. Domen, det är en stor skandal, men nästan lika skandalöst, det är den svenska regeringens och Carl Bildts agerande. En tystare diplomati än någonsin, fler hycklande liberaler än någonsin och en utrikesminister i Carl Bildt som valt att åka på semester och likt en struts stuckit ner sitt vattenkammade huvud i sanden. Carl Bildt som säger sig värna om yttrandefriheten har varit minst sagt passiv i denna frågan, men yttrandefriheten, den är tydligen bara värd att försvara när det tjänar kapitalets och stormakternas intressen. I grunden handlar det just om detta. Att kräva att vår regering står upp för det vackra ord man så gärna använder om pressfrihet och yttrandefrihet. Det är upp till bevis när två svenska journalister sitter fängslade i ett främmande land, gripna och dömda på förhand på falska grunder. I en konflikt där det finns tydliga politiska och ekonomiska intressen. RKU kräver att den svenska regeringen agerar för att få våra journalister fria. Våra tankar och vår solidaritet går till Johan och Martin, till deras familjer och inte minst till alla de vänner, bekanta och andra som engagerat sig i fallet de senaste månaderna. Men vår solidaritet går också till de etiopier som kämpat mot regimens och oljebolagens härjningar och folkmordspolitik i Etiopien. Kampen fortsätter mot nykoloniala rövartåg och för pressfrihet och yttrandefrihet. Frige Johan och Martin, avsätt Carl Bildt. Tack så mycket. Hallå, hejsan. Jag pratar inte mycket som den unga killen gjorde, men jag säger bara en sak. Vad gjorde han i Bosnien i Herzegovina? Han gjorde ingenting, det vet vi alla. Han var där och hittade en kvinna då som släpade med sig hem. Det är klart, det är inte hennes fel, säger man. Men vad gjorde han med alla andra? Han har inte gjort någonting. Han har själv bara sett sin intresse och jobbat för sin egen ficka. Och det kan vi inte ha en sån minister som inte gör någonting. Så, tack för mig. Ja, den här demon är ju mot Carl Bildt och hans förhavanden i Etiopien med Lundin Oil. Carl Bildt måste ses som en av de bästa företrädarna för kapitalismen idag och en av de skickligaste kapitalistiska svenska politikerna. För ett tag sedan så utsattes han för en hearing i riksdagen om just vad Lundin Oil har gjort i Etiopien. Och som svar på tal så uppgav han där att till mitt försvar så gör vi åtminstone profiter. Och det är så ärligt som en kapitalist kan uttala sig i dag.
Det här är inte det enda sammanhang som Carl Bildt har gjort sig känd under i de inledande skedet av revolutionen i Libyen. Innan västmakterna bestämde sig för att blanda sig i och införa en luftförbjuden zon över Libyen, så sa han att det handlar inte om att välja sida och avgöra vem som är rätt. Det handlar om att skapa stabilitet och en rimlig utveckling i regionen. Han valde alltså att inte ta ställning emot Gaddafi och diktaturen som man tidigare har samarbetat med. Libyen var en av de största handelspartners med EU innan revolutionen. Man hade tecknat ett avtal med Gaddafi. Han skulle få 50 miljoner kronor av EU om han ställde upp och hjälpte till med att stoppa flyktingar redan i Afrika. Man skänkte hur mycket pengar som helst för att rusta upp flyktingläger. Man skickade säkerhetsstyrkor från EU för att tipsa om hur man skulle kunna göra för att på ett så effektivt sätt som möjligt hindra flyktingar att lämna Afrika, ta sig över Medelhavet och in i Europa. Men Carl Bildt, han är bara ett symptom på det som är en systemsjukdom, på det som egentligen är kapitalismen. Och det är inte bara Carl Bildt som har sysslat med det här. Till och med under den socialdemokratiska solidaritetsikonen Olof Palme så sålde Sverige vapen till länder i krig redan på 80-talet. Och det här fortsätter. Det finns hur många svenska storföretag som helst som gör stora vinster på att handla med diktaturer, med terrorregimer över hela världen. Just nu så är Telia den största telekomleverantören i Kazakstan. Man har 95% av marknaden där, tror jag. Och ända sedan i maj i Kazakstan, maj 2011, så har det pågått en stor strejk bland oljearbetare där. En av de största yrkesgrupperna i Kazakstan. Den här strejkrörelsen har slagits ner hårt av regimen. Man har attackerat strejkledare, man har mördat dem, man har hotat deras familjer, bränt hus, skickat in polis och militär på arbetsplatser för att avbryta den här strejken. Den statliga fackföreningen har också gått in, anställt huliganer för att trakassera strejkledarna för att få arbetarna att backa. Men det har man inte gjort, utan de här protesterna har spridit sig. Och den 16 december, en av de största städerna i Kazakstan, så var den stor solidaritetsdemonstration. Det 3000 personer i befolkningen hade gått ut till stöd för de här arbetarna och deras krav på fackliga rättigheter, på bättre arbetsmiljö och på rimliga löner. Den här demonstrationen skickade regimen in polis och militär emot. Dödssiffrorna varierar, men så många som 150 arbetare kan ha blivit mördade. Det figurerar videoklipp på YouTube där man ser hur militär och polis skjuter rakt in i fredliga demonstrantmassor. Det här landet gör Telia affärer just nu. Den svenska regimen är i allra högsta grad en del av det system som utnyttjar fattigare länder. Som så länge det inte avslöjas och så länge allmänheten inte får upp ögonen för det, inte tvekar en sekund att göra affärer med regimer som har blod på sina händer. Det är inte bara i Etiopien och Kazakstan som det här händer, utan även i Nigeria, i andra utsatta länder. Just nu där det pågår stora arbetarprotester, där det finns västerländska företag som försöker tysta ner det här och som så länge som möjligt kommer försöka mjölka profit ur de fattiga befolkningar som finns. Det här är ett otroligt bra initiativ att vi samlas här idag, även att det är protester i Malmö och Stockholm emot vår utrikesminister Carl Bildt. Men det här behöver växa. Vi måste utvidga den här kritiken till och bli kritik mot hela regeringen, emot hela det systemet som bygger på den utsugningen som Carl Bildt just nu är den yttersta symbolen för här i Sverige. Tack så mycket. Jag var en del av den rörelsen som kallas Occupy-rörelsen i cirka några 2-3 månader någonting, som har vuxit fram här i Göteborg nu också. Vi ockuperade Nordstan i 3 veckor i vårt projekt som heter Occupy the Mind. Och där spred vi information bland annat om den representativa demokratin som vi lever i idag. Och av kanske. Men problemet med den, som Carl Bildt blir på något sätt representativ av den representativa demokratin. Alltså, det känns som att det är samma maktelit och samma folk med
alltså, samma arm, samma pengar som fortfarande styr våra samhällen och har gjort det de senaste så här 12 000 åren. Och varenda gång vi folket reser på oss och säger nej, nu får du fasen, men det var nog, alltså, det är vi som betalar skatt, det är vi som borde styra, det är vi som borde ha mest att säga till om, så kommer det in någon och är så här, nej, okej, lugna er nu. Nu ska vi komma på ett system här som gynnar alla. Men ofta så känns det som att de kommer bara på system om och om igen som gynnar dem själva. Alltså jag såg på internet för bara några dagar sedan, vi har försökt att dra igång ett konstprojekt här som ska vara en tidslinje om den representativa demokratin och Carl Bildt. Och då visade det sig att från 1888 till 1889 så satt Gillis von Bildt som riksmarskalk och statsminister i Sverige. Detta är alltså Carl Bildts farfars farfar. Och det är ju meningen i det här systemet som vi lever i, att vi ska kunna välja våra representanter. Men saken att det sitter folk högst upp på toppen som väljer vilka vi kan välja överhuvudtaget. Så det känns inte riktigt som att vi har sådär jättemycket valmöjlighet. För att saken är, jag vet faktiskt inte vem Fredrik Reinfeldt är. Jag vet inte vad hans barn heter. Jag vet inte var han kommer från, vilken utbildning han har, vart han bor, vilka hans vänner är, vad han gör. Samma sak med Carl Bildt. Jag har ingen aning om vem han är, vilka uppdrag han har haft tidigare och vilka människor han har i ryggen och vilka han snackar med på mobilen om dagarna. Och det känns som att det borde finnas lite mer transparens i det här systemet, att vi borde veta mer om vilka det är som sitter där uppe och representerar oss. För att folk säger så här, ja, men i den här representativet, vi har ju valt Carl Bildt. Men jag har inte valt Carl Bildt. Fredrik Reinfeldt har valt Carl Bildt, och jag valde inte Fredrik Reinfeldt heller för den delen. Jag röstade på någon helt annan. Och det känns som att vi borde gå över till demokrati 2.0, vilket är mitt förslag. Att vi går över till den demokratin som de har i Schweiz. Vad heter du, gumman? Sofie. Okej. Och vi borde gå över till det systemet som de har i Schweiz, där de har direktdemokrati med folkomröstningar om allt. Om allt. Det är inte så att det sitter några där uppe som liksom, vi röstar in var fjärde år och sen efter det så sitter de och tar beslut som vi verkar bara få reda på när besluten väl är tagna. Vi får inte reda på det medans besluten tas, så vi faktiskt kan komma hit och säga, hallå, vi vill inte ha Carl Bildt, kan ni inte ta in honom i regeringen, tack. Istället får vi reda på att nu är Carl Bildt vår utrikesminister, så är det. Så att jag föreslår att vi försöker pusha för en direktdemokrati där vi... Hej allihop, och mitt riktiga namn är Edinos Masevic. Jag kommer från Bosnien-Herzegovina, Srebrenica, en liten stad i östra Bosnien i Herzegovina. Och jag är också ordförande i Bosnien-Herzegovinas diasporapartiet. Varför har jag kommit hit här? Först och främst att ge stöd till en organisatör som har gjort en stor insats. Och jag tackar också för alla er som har kommit hit för att ge stöd till dem. Srebrenicas offer som en resultat av den grymmaste folkmord efter andra världskriget väntar på att Carl Bildt ansvarar för sitt roll under krigsmassaker i den här lilla staden. Det är nämligen skönt att Carl Bildt som hög FN-uppsatt tjänsteman satt ihop bara några hundra eller bara tiotals mil från brottsplatsen med krigsförbrytarna Milosevic, Mladic och flera andra den 15 juli 1995 under pågående slakt på 8000 oskyldiga Srebrenica civila offer. Han har medgett att han fått obekräftade rapporter, men han tagit aldrig upp frågan med Mladic och Milosevic. Han kunde förhindra det här massaker, vi är säkra, och därför är vi här för att säga sanningen. Carl Bildt höll krigsförbrytarna bakom ryggen. Vi Srebrenica-bor
var frustrerade och chockerade att Carl Bildt inte gjorde omvärlden uppmärksammad på massaker. Srebrenicas mödrar väntar fortfarande på Carl Bildts svar. Han har inte än kommit till Potocari, en liten stad där står tusentals gravar av våra närmaste. Jag tackar så mycket. Jag är lite sny i benen. Och värmlänning är jag också, så jag kan ju tala på rätt språk. Kan en göra det kanske? Ja, jag är inte här för de här politiska syftena som en del utnyttjar i sammanhanget. Jag hatar nämligen att man utnyttjar politiska poänger när det gäller egentligen en utrikesminister som ska väck. Och jag kan inte påminna mig att Sverige någon gång har haft några utrikesministrar som har varit, vad ska vi säga, taskiga på något sätt. Ja, före Carl Bildt alltså. Nu är det ju så här att Carl Bildt, han är en klass för sig, anser jag alltså. Värmlänningen. Och ja, vad ska jag säga mer? Jag kan säga så här. Ta en filt, Carl Bildt. Du är tilt. Som jag ville dela med er. Man skulle kunna tänka sig att Carl Bildt och company för länge sedan hade ställt kravet om att, eller hade hotat med att dra in allt bistånd, både till Etiopien och Eritrea. Jag tänker även på David Isaak. Men en tanke rann upp hos mig för några veckor sedan att det kanske har förekommit en kommunikation mellan Carl Bildt och dessa regeringar. Där han kanske säger istället, släpper ni dem så drar vi in biståndet. Jag ville dela denna tanken med er. Fundera på det. Hej. Thank you.